barndomsdröm på hur arbetskamraten ska se ut när man är ute och åker. Så då kan man anpassa både för redskap. Men jag tycker det är asgött och det är jävligt manligt att åka runt i en Ford F150 och bröta. Och man kan ju ladda på grejer på flaket till exempel. Jag åker till återvinningscentralen. Copy that. Hallå allesammans! Välkommen tillbaka till vår YouTube-kanal. Idag pratar vi svenska för att vi är faktiskt på 7H bil. Och vi ska introducera ett samarbete vi har där vi bygger coola pickupper ihop. Vi älskar ju unika bilar. Jag älskar pickupper. Ni ser själv, jag har ju en Ford F150. Jag har ju byggt en Ram innan. Jag vill att ha en pickup. Det är det mest coola man kan ha egentligen. Ni som gillar lampor där ute. Det är en pickup som är drömmen. Men tillsammans med 7H har vi inlett ett coolt samarbete. De bygger svintuffa pickupper i deras 7H Works-system tillsammans med våra lampor. Så häng med in idag, ska vi träffa Tobias, säljare, och han ska få berätta lite och vi ska få kika på det senaste inom pickupperna och självklart lite lampor. Så där, nu är vi här inne på 7H. Vi har den feta bilen framför oss. Här har vi Tobias, gott att se dig. Välkommen. Kul och kul. Trevligt att träffas. Det är ju en jävligt grym bil. Det här 7H Works, det är ett jävla coolt koncept. Yes. Vad är det? Det är ju egentligen ett brett utbud av pickupper från GMC och Silverado. Och så har vi en bra basbil. Finns offroad-anpassade, bygganpassade, lite olika. Och då kan man hitta bilen som är perfekt för en själv och så kan man anpassa den efter vad man gillar. Då. Jag snackade med Jarmo från början för att han sa jag ska börja med pickupper. Ja. Men hur matchar det ihop med en Ferrari-aura liksom? Det är ju möjligheten att göra någonting som är unikt och eget för en själv. Har man ett visst intresse eller man kanske har en barndomsdröm på hur arbetskamraten ska se ut när man är ute och åker. Så då kan man anpassa både för redskap och även för det visuella. Vill man ha lite mer krom exempelvis, då är GMC en bättre och en plattare front, ett mer amerikanskt uttryck då. Det är en väldigt bra arbetsbil med, så man kan ju bara för att man vill ha det asgött så som jag. Jag släpper inte runt på så mycket grejer med min pickup, men jag tycker det är asgött och det är jävligt manligt att åka runt i en Ford F150 och bröta. Och man kan ju ladda på grejer på flaket till exempel. Jag åker till återvinningscentralen. Så det är inte bara att man köper en bil här utan det är ju ett helhetskoncept där man blir omhändertagen hela vägen. Och man får ju också bilen färdigbyggd hos er. Så det är ju det som är, man tar en bra bas och det som har de med förutsättningarna för att passa behoven man har och sen gör man den helt till sitt eget. För ofta är det så att när man köper de här bilarna så köper man bara bilen och så får man inte hjälp att få på grejerna. Nej. Och så blir det krångligt. Och det är ju det som är grejen, vi gör ju allting här själva och i samarbete med er. Alla montage, alla tillval, allting är ju framplockat av oss. Vi monterar det själva, vi installerar det. Vi har kunskapen om det vi sätter på helt enkelt. Och det är viktigt också för man vill att det ska funka. Det här är ju det är en rejäl bil, man vill ju inte att det ska vara krångel utan man vill att det ska funka, att det ska lira och det ska passa. Men innan vi går in på lamporna och dyker djupt där, alltså dyker ner lite mer i de grejerna så tänker jag att du kan ju allt om bilen så du får gärna presentera för gänget här vad vi har för bil. Det är ju en Silverado High Country 1500. Basen är ju att den drivs av diesel. Fantastiskt bra möjligheter både privat och när man är ute och jobbar. Så att man har möjligheten att få med allt man vill ha. Den är anpassad för att köra på väglag som alltså grusvägar, skogen, asfalt. Så det är en väldigt bred bil att kunna använda. Och det är ju det som man tar med sig. Man får komforten av en personbil fast man sitter i ett arbetsredskap. En 3 liters rak 6, 309 hästkrafter. Man får ju hela 672 Newton på det. Snittförbrukningen ligger ju på typ 0,8 liksom. Så det kommer ju 100 mil på en full tank. Nog om utsidan. Tobias, nu måste du visa insidan. Men då kan vi börja med att kika lite på insidan i bilen. Så om man börjar med att kliva in kommer sidostegen ut automatiskt av sig själv. De kan man även låsa i ytterläget. Här inne i bilen då har man elektriska säten med minnesfunktion så man kan anpassa det till flera chaufförer. Man har head-up display för att få en bra kontroll över vägen när man är ute och kör. Man har glastaklucka för möjligheten att ventilera kupén, få in lite mer ljus. Du har 360-kamera för en fantastisk övervakning av hela bilen, exteriört. Du har även flakövervakning så du kan säkerställa att det du har på flaket sitter fast och hänger med. Och även övervakning för dragkrok när du backar till. Och även för kalla dagar så har du sätesvärme med egen värme för ryggstödet. Kliver man sen bak då, en rymlig kupé även om man är fler som ska åka. Man har även högtalare bak så man får ett bra ljud. Man har möjligheten till att fälla upp baksätet så man även kan lasta mycket i bilen. Och även då sätesvärme här bak. Mindre förvaringsutrymmen bak i ryggstöden också. Så att man kan verkligen få med det man behöver. Så när man kommer bak här då så har vi en fällbar flaklem. Så man får en lätt översikt över sitt flak. Man har möjligheten till ett vikbart flaklock. Så man kan vika i sektioner för att anpassa det till egentligen vad man vill ha med sig då. För att smidigt kunna ta sig upp på flaket har man även ett armstöd.
Man fäller upp så, enkelt kliver upp och kommer åt sina grejer. Bak här på flaket kan man även se att man har dubbla kameralinser. Då har du en för backspegeln och då även en för flakövervakningen. Så kan man även dela lämmen för att smidigt få ytterligare trappsteg upp. Vi har valt tillsammans med 7 att ta fram ett maxat paket för den här Silverado High Country 1500. Man vill ju ha en premiumupplevelse med en premiumbil, så vi valde att ha Skylord extraljus fram. Som ni ser, de går väldigt bra ihop med fronten. Det matchar linjerna här. Det är en viktig del när man tänker med bygger estetiken med en bil. Hur matchar det och hur ser det original ut? Det som jag är jävligt imponerad över, det är hur 7 har lyckats sätta ihop detaljerna ihop med lamporna. Till exempel, vi har valt en båge från Q-Pax här. Den går väldigt fint in i fronten och lamporna passar perfekt med linjerna här. Och självklart så vill man ju matcha upp då på taket, för att om man är riktigt sugen på lampor, som vi vet att ni är, då ska man ha flakbågar och då ska man ha lampor på taket, eller bak på flakbågar rättare sagt. Och då har vi valt att gå för samma matching pair, där då har vi alltså Skylord 7 tum istället för 9 tum uppe på taket. De här lamporna finns med både vitt och orange positionsljus. Idag har vi orange positionsljus för att det är supercoolt. Och för oss är det precis det här att vi kan ta fram ett färdigt paket som är helt matchat för hela fordonet. På sidan här har vi valt att sätta våra Dark Knight sidomarkeringar. Det här är ju en Silverado High Country, som ni förstår så är en amerikansk bil. Vi har valt att ta den positionsljuset, det här orange, och det matchar perfekt. Det har en American glow, vet, alltså det gör sig till rätta här. Så lite grädde på moset, för er som vill riktigt styla, så har vi också stoppat in rocklights här. Så man kan få lite snyggt ljus när man kör offroad, eller man bara vill stå snyggt och synas på arbetsplatsen, så är det riktigt nice. Då har vi satt 4 stycken rocklights i hjulhusen. Det är ju en arbetsbil, så man måste ju ha mycket, men man bör ha en hel del backljus och arbetsljus. Nere bak här så har vi valt att sätta vår Silverado XP Heat. Det är en lampa som har inbyggd värme och inbyggd värmesensor. Så att när du jobbar och tufft i Sverige så blir det vinter då och då och det blir rätt varmt. Eller varmt blir det väl inte, utan det blir rätt kallt skulle jag säga. Så att då har den automatisk temperaturkänning. Så när man startar bilen så känner den av, är det kallt, är det under 3 grader ute, så sätter på defrostläget automatiskt. Och när den är varm så stänger den av defrostläget. Den finns med både med rött positionsljus och orange positionsljus, så man kan koppla in blinkers om man vill ha en nedre blinkers också. Uppe bakåt, som får lite extra, har vi valt att sätta på Red Tiger. En rejäl lampa, massivt långt arbetsljus, long distance worklight som vi säger, eller på svenska långdistans arbetsljus. Du ser 200 meter, perfekt om du ska backa in någonstans. Så du har jättebra närljus här bak och sen långt ljus uppe på toppen. Så att den här bilen är fullkittad, precis med det du behöver. Inte mer, inte mindre, utan perfekt lagom och allting utvalt i rätt detaljer. Och på 7H kan du välja de här kitten för dina pickupper. Perfekt matchade, testade och gjorde för att användas. Okej, nu har vi fått en grym översikt här av bilen av både Tobias och mig här. Vi har lampor, vi har bil, vi har rubbet, vi har premium pickup till rätt pengar. Du har ett 7H Works-koncept som är brutalt snyggt. Allt ingår, allt påbyggt. Ni har ju massa bilar på gång in. Hur gör man för att få tag på sin pickup från 7H? Man kan antingen besöka vår hemsida eller ta kontakt med någon av oss säljare här, så hjälper vi gärna till att presentera vad som är på ingång och hur vi bäst kan matcha den för det kunden vill ha. Och 7H Works har de bästa pickuperna i Sverige. Ifall ni gillar det vi gör, följ 7H, följ oss och ge oss några tummar upp. Ha det bäst!